på här Östgötta derby, ettan här innebandy Solfinstaden Finspång. Ser på tavlan, 5 minuter kvar att spela, ställning 5-6. En match där Finspång tar ledning med 3-0 första perioden. Sen slutet av första början av andra kom Solfinstaden tillbaka och vände till 4-3 som var avställning efter två perioder. Sen har det svängt flera gånger om här, blev 4-4. Sen 5-4 till Solfjärden och nu har Finspång Johannes Lundén senast gjort två mål. Så Finspång leder just nu med 6-5. Rappande match, mycket kan säkert hända på plan. Nu har vi timeout. Lagen får prata lite taktik. Solfjärdestaden som har gjort timeout för att försöka göra något åt de här sista 5 minuterna. Står som bekant på 0 poäng efter 8 matcher. Man är i skriande behov av poäng. Publiken, ja, det är väl en 250 personer. Som det brukar vara. Trogen, Solfjärde publik. Så. Det är time. Vi ser knappt 5 minuter kvar. Fråga med om Joakim Båth och Ivan Håvlund, Kalle Fransson och de andra ledarna här kan hitta på något, hoppa upp på laget på något sätt med de hetaste kullarna och försöka vända på det här än en gång. Finspång ligger ju strax ovanför nedflygningsstrecket. Lag som ligger på nedre halvan, så det är en match som Solfjärdestaden ska hänga kvar och behöver vinna. Solfjärdestaden in med Thomas Isaksson, Mikael Sonesson, Erik och Henninen. Forward, så har vi Mikael Stendahl och Björn Sjölin som backar. Och Isaksson har gjort 2 mål idag. Peter Skärman här nummer 21, lagkapten Finspång. Finspång som har bollen bakom Storbjörns mål. Spelar runt på. Spelar tillbaks bollen till backen Skärman. Attackeras av Isaksson. Finspång spelar runt. Solfjärdestadens lagkapten Mikael Stendahl kan vinna bollen och Simon kan bygga upp mot anfallsspelare. Stendahl till Isaksson. Isaksson till Sonesson. Sonesson vänder upp. Skjuter täckligt. Björn Sjölin. Björn Sjölin som ni såg spelar futsal i Mjölby igår i rosa laget. Spelar nu dubblerad. Spelar innebandy idag. Attackerar infallsspelare. Solfjärdestadens målvakt Thomas Alsson nypar bollen till Isaksson som slår till Sjölin, Johan Sjölin. Johan Sjölin vänder upp, spelar till Stendahl. Christian Karlsson, 40-åringen, har kommit in. Erik och Henninen. Henninen jobbar. Henninen kommer bakom mål. Henninen blir av med bollen. Finspång är stressat och pressat. Thomas Isaksson ligger på Stendahl. Isaksson. Alexander Salmonsson kan elegant spela sig ur den situationen. Nu är det Finspång som... Ja, Finspång som är... Något... Bollskickligare laget känns som. När de får bollen blir det mer om bollen under kontroll. Sen blir det mer stress och hafs när Solfjärdestaden får bollen. Men det är klart, det är naturligt att det ser ut så när Solfjärdestaden jagar en kvittering. Och Finspång vill väl mest att tiden ska gå. Det är Johan Sjölin som kan bryta och kan kontra för Solfjärdestaden. Lägger fram till Sonesson, en som en Finspång kan bryta. Genom Kalle Ramlö, nummer 6. Där är Johan Sjölin igen som skjuter, men målvakten med Finspång. Adam Andersson. Nöda. Jag ser Finspång kan ha en attack. Fram på målet och Christian Karlsson spelar fotboll. Två minuter i den tredje perioden. Då
återkommer om det.